hjälp av Aslani Eriksson. Här då läge för Aslani som är onside. Ja. Och så är det mål. Ja, det var ju 3-0. Spel från en polsk spelare dessutom. Så att... Hon jublar knappt. Aslani kanske kommer ett led här så småningom. Ja, det är skönt att hon får näta i comebacken, Aslani. Ja, hon hade ju stolpskottet innan. Så... Nej, jag tycker att hon har gjort det bra, Aslani. Kommit med en del i spelet, men kanske att de skulle ha hittat henne lite... Ja, nu får vi se framspelningen där det är ju slarvigt av polska spelaren givetvis, men lugnt och behärskat. Och de har lite otur dessutom, ska jag säga. Ja, det där hon nött några gånger i sin karriär. Jag minns att det började en gång i tiden, 2008 i landslaget mot Rumänien.